Ja, kära vänner, det är dags igen. Det är så dags igen. Jag tror vi börjar med lite högläsningar. Ja, jag tror vi fortsätter på den här figuren vi började med förra gången. Det är liksom en slags följetong över tidsaxlarna. Över de här olika perspektivens sekvenser, globalt. Det handlar om John Foster Dahl och hans vänner. Eller rättare sagt, det handlar om den djupa staten och dess kärna. Vem exekverade vad med syftet? Vilket syfte? Hur som helst, John Foster Dahl hade förberett sig för den här uppgiften sedan sin tidiga ungdom. Vilket inte var detsamma som att han var obetingat lämplig för att lösa den. Han hade gjort sina egna första erfarenheter på den internationella scenen redan 1907. Vad var det som hände då i Japan? Någon diplomat var inte det? Ja, var han kanske det kanske? Från Västland, ja. Då han som ung student följde sin morfar till Haagkongressen. 1919 var han vid fredskonferensen i Paris medlem av den amerikanska delegationen. Det var ju konstigt det där. Vad hände där? Vem blev det där interregnum där? Vem var det som var chef för så mycket? Eller vilka var det egentligen? Ja, det kan man fråga sig. Han kanske träffade dem där. Om inte annat då liksom. Men, ja, det var naturligtvis tidigare. Men ändå då. Ja, under mellankrigstiderna så hade han gjort karriär i en advokatfirma på Wall Street som heter då den allom numera bekanta Sullivan Cromwell, som den där med Joseph Tsai då till exempel, och ja, han som jobbar på Investor och sådär, som specialiseras på internationell privaträtt, alltså det är den här kolonialväldesfasoner alltså. Den hade bland annat på 20-talet ordnat amerikanska lån till rorindustrin, alltså tänka sig. Företaget var nära knutet till den stora Morganbanken som 45 öppnade vägen för Dahl till utrikesdepartementet. Han blev rådgivare åt den mycket obetydliga amerikanska utrikesministern Edward Stettinius under San Francisco-konferensen. Därefter blev han, som vi redan märkt, utnyttjad vid flera tillfällen av den demokratiska regeringen när det rörde sig om ärenden som krävde brett stöd i kongressen. Antingen det gällde fördrag som skulle godkännas eller planer som krävde anslag. Dahl, som var det republikanska partiets ledande utrikespolitiska expert, betraktades som en garanti för att man också skulle få republikanskt stöd i kongressen. Då utvecklingen i Korea började gå snett vädrade han som alla republikaner morgonluft och tog mer och mer avstånd från president Truman och utrikesminister Dean Acheson. Då han avslutade arbetet med det japanska fredsfördraget som undertecknades i San Francisco i september 51 fick han fria händer att gå till angrepp mot den egna regeringen, alltså mot den regeringen tidigare samarbetade med. Ja, vad ju konstigt alltså. På flera sätt skilde han sig från sin föregångare Dean Acheson den här alltså. Ja, det var ju konstigt alltså. Var det inte konstigt? Jag tycker det. Hur kan det ha blivit så här alltså? Märkligt. Kan det vara planerat det här? Kan det vara någonting med det här kalla krigets framväxt som spelar någon roll i det här? Ja, som sagt, det finns mycket i gamla böcker redan öppet så att säga. Och det är värt att ta fasta på skulle jag vilja säga. I det här läget när informationsrörelseriktningen rör sig till största del och utslutande del på horisontalplanet är situationen och spelplanen helt förändrad. Kära ni, det är fredag. Ja, det är fredagen den 27 i 5 2022 och då jävlar händer det grejer. Då är det dags för ett fredagsmys. Ja. Och som vanligt, käraste ni. Ni ska ha det största av tack för allt ni gör i det här stingoperationsbaserade folkbildningsprojektet. Fantastiskt att få vara med om det här tillsammans med er. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Ni ska ha ett stort tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och ni ska ha ett stort tack för att ni hakar på Telegramtjänsten, givetvis. Fantastiskt. Och Free People's Movement podden går som på räls alltså. Det gör även grevarna,
grevarnas, ja, vad ska vi säga, Yggdrasil där, kunskapsträdet. Mm. Jättebra, jättebra, jättebra. Och det händer grejer. Nå, så in i helvete. Det är nog helt otroligt. Så temat för dagens lilla ode. Ja, det får väl bli, hur länge har egentligen den djupa staten varit avlyssnad av de krafter som motverkar den djupa staten? We've got it all, sades det ju. Det kan ju vara så faktiskt. Det gällde att skapa en rättslig grund för det här. Och vi är nu i den fas där den här rättsliga grunden ska utgöra både bärighet och bäring för den vidare utvecklingen i det öppna. Fantastiskt. Bravo. Ja, alla är naturligtvis inte på bollen i det här avseendet, men vi är det ju, och vi har till uppgift att sprida den kunskapen vidare. Det är vår roll i det här, och det tar vi fasta på efter förmåga. Så är det också. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Alltså, det är samma sak som vi pratar om just med John Foster och det här kalla kriget. Det är ju så. På insidan av det här fanns naturligtvis hans bror, Erlendahl, inom underrättelsetjänsterna, inom samma advokatbyrå. Kan det ha varit en kombination? En anmärkningsvärd grej som man ska dra sig till minnes är det här, det är ju faktiskt Washington-förhandlingarna. Att de här två gökarna var de som försvarade familjen Wallenberg mot de allierade och amerikanerna. Det kanske säger en hel del alltså. Det kanske säger en hel del. Att det kunde bli så illa. Ja. Så det går, det blir svårt det där med Soros, det blir svårt det där med rymdödlarna, det blir svårt med judekonspirationen, det blir svårt med väldigt många saker i ljuset av verkligheten. Det är bara så, man får ursäkta alltså. Man är fri att tro och tycka vad man vill alltså, men saklig grund är vad det är i det sammanhanget. Jaha, och det är naturligtvis förfärande då när det är nya hårda strider i östra Ukraina och folkmordspolitik i Aftonbladet. Och då säger TT så här i den frågan, helt oväntat kanske, men Boris Johnson har ju släkt från tiden där vid Osmanska rikets fall alltså. Han kan många språk, jag tror det är 6 faktiskt. Och han kan recitera Iliaden och Odysseen utan till. Han kanske känner till Prometheus-myten alltså. Möjligen kan han göra det. Vi kommer säkert tillbaka till den här i de här sammanhangen. Det finns ju de som till och med namngivit vapensystem efter det. Jävligt konstigt. Som kommer in nu på slutet, som förändrar hela spelplanen då. Hela den militära strategiska spelplanen förändras. Ja, och det sker alltså efter man då så att säga i gängse militär mening då har redan så att säga ett klart övertag. Då blev det inget bättre av det där precis som kom just. Men det kommer vi tillbaka till. Hur som helst, Ryssland gör långsamma men påtagliga framsteg i Donbass-regionen, säger Storbritanniens premiärminister Boris Johnson. Jag tror det är otroligt viktigt att inte låta sig invaggas i säkerhet av hjältemodet hos ukrainarna som håller ryssarna borta från Kiev, säger Johnson till Bloomberg. Jag är rädd för att Putin till ett högt pris för honom själv och den ryska armén fortsätter att vinna mark i Donbass, där han fortsätter att göra gradvis långsamma men också är rädd påtagliga framsteg. TT alltså. Jaha, tidningens telegrambyrå alltså. Därför är det absolut nödvändigt att vi fortsätter att stötta Ukraina militärt alltså. Dela ut mer vapen till exempel är en bra grej då. Sen att ryssarna tar vapen, det är en annan femma, det gör inte så mycket. Men då behövs de ju inte på hemmaplan i alla fall, så finns de ju inte på hemmaplan. Och det kan ju faktiskt i akt och mening, det kan ju vara så att det finns rätt mycket folk i den djupa staten som har så att säga begripit en massa saker men som håller i det här spelet eller den här kursinriktningen eller så. Av skäl som kanske inte är så där moraliskt
alltigenom föredömliga. Det skulle kunna vara så också. Och då kanske det är bra att de inte har tillgång till riktigt så mycket militär utrustning som de skulle ha om man inte skänkte bort de här sakerna. Är det någonting som är totalt misslyckat då när man ska då hålla lagordning på en anständig nivå i ett samhälle? Någonting som vore förödande för det är att det dräller runt en massa jävla granatgevär och pansarskott liksom. Det är helt misslyckat. Det ska man se till att det inte gör. Det är kanske bland det sämsta. Så de ska man helst göra sig av med då i det läget. Och det verkar väl vara lite grann som att USA har ju gett bort en ansenlig del av sin kapacitet i den meningen och kan inte få fram nya. Därför de har beställt nya också. Sverige och Sverige kan ju inte få fram några nya. Vi har ju gett bort nästan alla våra, får man nästan misstänka. Och eftersom USA har beställt då så... Ja, då kanske... Jag menar, krigsmaterielindustrin, de är ju vinstmaximerande. Och om Sverige kommer tvåa på bollen, ja... C'est la vie, liksom. Ja, lite speciellt kanske nu, va? Och det är väldigt oväntat att det här kommer naturligtvis, måste jag nysa. Ja, ursäkta. Jag får säga prosit till mig själv då. Och i det här sammanhanget spelar då MSB:s roll en ganska... Den fyller en viktig uppgift alltså. Och MSB:s huvudsakliga uppgift nu är att få människor att förstå att Sverige inte har någon beredskap alls vid kris alltså. Det är det manus som går efter. Det här är rena lekstugan. Ingenting annat. Men vore det inte bra om vi hade en viss samhällsberedskap? Den här planeringen, alltså var det ett genidrag att sätta dit Dan Eliasson verkligen? Han har lyckats förstöra allting. Det verkar precis som det gjordes med flit. Och som sagt, frågan är hur länge har den djupa staten varit medvetna om att den avlyssnar? Och när blev stacklet, så att säga, offentliggjort för dem? Många hade ju misstänkt det alltså ända bak till vad ska man säga, kraschen 7-8 där, alltså 9 där, det, ja, så där, och Handelsbankens 64 miljarder från Fed och sådär. Det måste ju folk ha på insidan ha förstått att vad fan är detta för något alltså. Och när Snowden läcker de här grejerna, man kommer få åka till Ryssland liksom, de har ju i alla fall underrättelsetjänsterna för länge sedan fattat att fan i helvete, då är vi avlyssnade. Men så är det här folkbildningsprojektet pågår ju då, så att säga, i stilla akt och mening då under Obama-administrationen här då. Och någonstans så spelas det här då i en given utvecklingsriktning med ett givet syfte. Och sen vänder det in då och ut när Donald Trump blir president. Och då ställer han så att säga den ordning som ska råda efter hans första presidentperiod. Det ställer han i ordning för då. Alltså det är det vi ser nu här och befinner oss i alltså. Och det här med we've got it all. Ja, men det handlar sen då om att skaffa sig en rättslig grund för det här. För det här måste gå by the book i den meningen att det ska vara möjligt att lagföra. Och man kan ju inte gärna stifta lagarna där om man inte har kommit så djupt man önskar i den här saken. Så är det ju också. Det kan ju vara så att till exempel lärare på högskolor, en och annan advokat såklart alltså, en och annan journalist och lite sånt där. Ungefär de vi brukar räkna upp i det där tåget som kommer lämna med bankirerna då. Ja, kan ju kanske vara så att till och med det ska ner så djupt alltså och så brett. Jag kan tänka mig att i dagens läge just nu när det är så mycket som kommer och de här dammluckorna som vi brukar prata om då, öppnar sig på en bredd som inte var 50 utan det var 5000 eller 50 000. Ja, det var lite mer än de hade tänkt sig helt enkelt. Det var inte bredden på det här
eller som de räknade med, utan de tittade förmodligen lite för mycket på enskilda företeelser ur enskilda perspektiv. Hur farlig är egentligen Hunter Bidens dator till exempel då? Hur farligt är den här pedofilhistorien? Och några stycken sådana. Men problemet är alltså att det är en allomfattande perspektivbildning i det här. Det är så mycket att det inte finns en möjlighet att komma ur det här för den djupa staten. Och det är så mycket rättslig grund som måste etableras. Mm. Vissa delar, vissa exekutivorder och så vidare går naturligtvis att köra. Men ja, det är mycket som måste exponeras för allmänheten. För det är vad opinionen medger som utgör gränsen för det möjliga. Jaha, och ja, som sagt, det är ju naturligtvis banalt att fråga vad får jag för mina höga skatter i det läget. Och ja, det är ju ett problem med de här skatterna, det är att de betalas i betalningsmedlets form, alltså det är ju så, det är pengar. Och ja, har man inte sett liksom problemet djupare än så, ja, då har man nog en del kvar att göra faktiskt. Alltså problemet är lite större än så, alltså. Det är som de här glada, ja, filurerna som säger, jag har inga lån. Nej, men du har inget betalningsmedel heller, och det lider om du inte hjälper till här nu. Mm. Och då är det inte ditt eget du ska tänka på först och främst. Nej. Ja, ja. Hur, ja, tydligt kan då ett sådant här dåligt samvete uttryckas egentligen, och när den här egennyttan ställs mot egennytta i dramaturgin? Och ja, det kan man fråga sig när Svenska Dagbladet skriver så här: överlämna inte publicister till Erdogan, alltså. Och sen har man en liten checklista på slutet som inleds med kanske alternativrörelsens stora journalistiska favorit i det sammanhanget, som har ett påbrå som inte exakt går av för hack i de här sammanhangen. Och jag vet inte riktigt hur, ja, det är naturligtvis ingen större frivillighet i att sätta sig på den där listan, det tror väl fan det, alltså. Det är inte så att de i någon, ja, imponerande utsträckning i vart fall är omedvetna, även om de skulle påstå det, så hjälper ju inte det liksom. De har ju gjort vad de har gjort, va? Och sak i sak, så det duger ju inte liksom att soldaterna i den tyska armén som jobbade i koncentrationslägerna sa varken det ena eller det andra. De borde ha insett att det här ägde inte sin moraliska riktighet, alltså. Så. Och Sverige får inte lämna ut journalister, skriver Svenska Dagbladet. Författare och förläggare som har flytt förtryck i Turkiet. Det kräver redaktörer, kulturskapare och företrädare för organisationer i ett upprop som idag publiceras i flera svenska tidningar. Och när Sverige och Finland ansökte om medlemmar i försvarsunionen NATO ställde Turkiets president Erdogan en rad krav. Ett av kraven var då att ett antal svenska journalister, författare och förläggare som har sina rötter i Turkiet ska överlämnas till Turkiet. Turkiets krav väcker med all rätt oro och obehag i hela Sverige. Inte minst hos oss som verkar för fri press och yttrandefrihet, som vi alla vet är någonting som vi har väldigt, väldigt gott om. Vi har nämligen inga ägardirektiv i medierna i det här landet. Det vill man ju poängtera här. Alltså vi har det man säger i det här, alltså att vi har en fri press och yttrandefrihet. Och jag är inte så där, alltså, ja, de kan inte ens gärna tro på det de skriver, om man säger som så. Alltså det, jag tror det har framkommit vid det här laget att det inte, kanske inte är riktigt så som det beskrivs här, alltså, faktiskt. Det måste man nog säga. Ja, det är ingen hemlighet längre att president Recep Tayyip Erdogan monterat ner demokratin och rättsstat, och att rättsstaten Turkiet är ett minne blott. Erdogan har samlat all lagstiftande, dömande och verkställande makt i sina händer. Han tystar och fängslar journalister och andra som inte går i hans ledband. Det kan röra sig om politiker, författare, sångare, youtubers. Listan kan göras lång. Det är ju vulgär retorik som man skulle kunna tro är författad av en femåring. Men det är ju som sagt för att göra optiken uppenbar
för att människor ska förstå vad det här är för någonting. Och det hajar ju ni vid det här laget. Och jag känner mig ju så att säga som the chosen one. Nej, men, lite grann sådär. Jag tycker det är fantastiskt att få sitta och hålla det här på den nivå som vi gör alltså. Det tycker jag är jättebra alltså. Och ja, faktiskt. Det känns otroligt skönt. För det är ett ganska fint tecken på att vi är på väg och vad vi ska i den här saken då. Jaha, en av de som drabbas hårt av Erdogans godtycklighet alltså är affärsmannen och människorättsaktivisten Osman Kavala. Europarådet har inlett en process mot medlemslandet Turkiet eftersom fängslandet av Osman Kavala bryter mot Europakonventionen för mänskliga rättigheter. Vi vill också i det här sammanhanget påminna om att de attentat som riktas mot kända journalisterna Kan Dündar i Istanbul, Erk Açarer i Berlin och Ahmet Dönmez i Stockholm. Sverige kan under inga omständigheter överlämna publicister till en regim som försöker tysta sina kritiker långt utanför landets gränser. Och vad är det han säger egentligen där? Säger han, eller Recep Tayyip Erdogan, han finns som den där bilden som ni kanske kommer ihåg med den här Globen och de här tre andra gubbarna som vi har sagt ska komma att ha en väldigt avgörande betydelse för utvecklingen här i landet då. Och även globalt ska vi väl tillägga, för det här är en global angelägenhet. Det handlar om globalistiska företag och ja, med sitt säte då på Arsenalsgatan 8C i och för sig. Ja, och det blir ju lite, det blir lite komik i det här, bonkomik nästan faktiskt. Det måste man säga. Jaha, ett försök att exportera Erdogans definition av yttrandefrihet i vårt land är det här då, där vi har det så himla öppet och fritt och sådär. Vi uppfattar ingen övervakning heller av utan anledning, naturligtvis. Ja, vi uppfattar Erdogans utspel om utlänningarna av människor som sökte en fristad i Sverige som ett försök att exportera sin definition av yttrandefrihet i vårt land. Alltså, ja. Låt oss inte hamna i Erdogans fälla nu. När han försöker utnyttja en vetorätt om svensk NATO-medlemskap, på inga villkor ska vi förhandla om det fria ordet. Alltså. Och ja, vi får väl hänvisa till Ture Nermans häfte och Statens informationsstyrelse då, på tidiga 40-talet, så kanske, ja. Det är bara liksom, ni förstår själva att det här är ju så att säga rena optik. Rent optikskapande och ingenting annat. De vet nog fan mycket väl vad de är upp. Stå upp för press- och yttrandefriheten. Stå upp för det kurdiska språket. Överlämna inte publicister som flytt förtrycket i Turkiet. Och det är naturligtvis ordförande för publicistklubben, ja, i egen låg person, Robert Aschberg då. Eller Robert Aschberg. Kurdo Baxi, Jesper Bengtsson, ja, Anders Q. Björkman, ja, Helena Gerta, Göran Greider, ja, Erik Halkjär, ska vi se om det är någon annan rolig, det är ju helt skock alltså naturligtvis, helt gänget, så Ösnöjen, det kan ju vara sådana namn som folk känner igen sådär, Agneta Pleijel kanske man känner igen också sådär, och ja, lite grann. Och det är kulturchefer på DN och så vidare. Det är den nivån på det här. Och då får man säga så här. Ja, det är ju antingen på det ena eller andra viset alltså. Det är ju det. Och det i sin förlängning, eller vad kan man säga, i sin underliggande mening eller implicit då, kan ju faktiskt dras till och säga så här. Antingen så existerar den djupa staten som företeelse och funktion. Eller också gör den inte det. Det är inget annat, det är bara så enkelt alltså. Ja. Och då får man bestämma sig då. Ja. Finns den djupa staten eller inte? Och i Turkiet kan man ju säga, där har man ju begreppets vagga, eller vad vi ska kalla det för, det är en dävlet där. Och det känner han med fan, både Boris Johnson och Recep Tayyip Erdogan till. Det är helt säkert. Som för övrigt känner till Vodafone och Turkcell och så vidare i de här sammanhangen. Men det är så här det ska spelas nu. Det handlar om att föra med oss den breda massan. Och det är många saker nu som kommer till sin allra yttersta potens i exponeringen. Så är det. Ja.
Det är torrt i det här rummet, ska jag säga nu. Jaha, då får vi väl ta och se vad det landar. Men det kommer ju bli en fin soppa av det här. Namninsamlingen är vad den är, helt enkelt. Mm. Och vi slår i det här ett slag för det här med kontingens. Alltså det är ganska bra det här med orden och språket och såna här grejer. Och det, för ord styr tankar. Då ska jag läsa ett lite kort stycke här. Och det handlar då om kontingens. Alltså det är en modalitet, och nedanför den här länken då finns länken till den här modallogik. Och kontingens är en modalitet som betecknar påståendet, propositionen alltså, vars sanningsvärde inte med logisk nödvändighet är sant eller någonting sant eller falskt. Alltså en kontingent händelse är en händelse som har ägt rum, som inte behövde ägda rum. Alltså på samma sätt är ett kontingent påstående ett påstående som inte nödvändigtvis är sant, men som inte heller nödvändigtvis är falskt. Alltså ni kan ju tänka vilken nytta man har av det här i retoriken kring olika politiska budskap. Eftersom man ska inte ljuga. Det ska så att säga skrivas om. Det ska, grisen ska sminkas för att göra det politiska budskapet smältbart alltså. Det ska kunna användas i metabolismen, den intellektuella metabolismen alltså. Inte proteinsyntesen här alltså. Mm, det är viktigt att tänka. Av de två följande sanna påståendena är det första kontingent samt, medan det andra är nödvändigt sant alltså. Saras storbror springer långsammare än Sara. Saras storbror är äldre än Sara alltså. Det är ju liksom, vad ska man säga, Sara storbror springer långsammare än Sara, ja, men det kan ju vara just för tillfället och så, det kan ju, kanske Sara springer fortare än honom någon annan gång eller sådär, ja, men äldre är svårare att manipulera på det viset, det är ju liksom ganska absolut, jag ska inte larva mig, alltså, det är helt absolut så, ja. Det första påståendet råkar kanske vara sant, men det skulle kunna lika gärna kunna vara falskt alltså. Det andra påståendet skulle däremot inte kunna vara falskt. Det är logiskt nödvändigt att Sara storbror är äldre än Sara. Och om han inte vore det, så vore han inte hennes storbror, helt enkelt. Det är liksom det här då. Och det här ska ni tänka på nu. I det här handlar om semantik alltså, det handlar om retorik. Det här är viktigt alltså att komma ihåg att exakt vad är det de skriver för någonting? Och med vilket syfte? Det är ju det här, vad egentligen står det mellan raderna här? Vad finns det för möjligheter och möjliga tolkningar? Alternativa innebörder av det här budskapet, av informationsinnehållet. Och utifrån det då, vilken värdeladdning innehåller det här egentligen? Är det bara ordsallad eller som ingen har tänkt på? Det är ju det som är frågan alltså. Men när man blir lurad så ligger det väl någonstans i själva fundamentet att man har underskattat någonting och överskattat någonting annat. Är det inte så? Med viss nödvändighet. Om man blir lurad mot sin vilja. Mm. Det är ju så. Eller hur? Mm. Så det här är viktigt alltså. Andra modaliteter är möjlighet, omöjlighet och nödvändighet alltså. Det kan man ju tänka på. Och sen finns det modallogik som länk till det här. Och det är vi slår slag för det. För det är liksom en enkel, så att säga, pedagogisk metod att hamna rätt på spår i fråga om det här med språkbehandlingen. Och jag är inte så där jävla förtjust i de här, vad ska man säga, särskrivningsentusiasterna nu som håller på med ordbrytningar och så. Det är bra alltså, det är inte det, men det blir lite, det blir nästan lite sådär Göteborgshumor av det till slut alltså. Det är inte riktigt så enkelt hela tiden alltså. Och man kan säga så här att om man har ett begränsat vokabulär alltså då, eller begränsat ordförråd så, där, så tenderar den typen av övningar så att säga att leda tanken lite på
villovägar i förhållande till verkligheten helt enkelt. Det är närmast det jag känner, att det är lätt hänt alltså. Så var lite försiktiga med det där helt enkelt. Så. Ja, som sagt, det är mycket nu i de här sammanhangen. Och när det nu är öppet då att se att den djupa staten har blivit spelad sedan åtminstone då en 15 år tillbaka, alltså alla gånger alltså, så blir det ju lite mer besvärande att spela vidare, som precis som att ingenting har hänt då. Och ja, det här har vi Tony Blinken då, som är en olycklig figur i de här sammanhangen just nu och förmodligen inte vill gå till jobbet alla dagar i veckan. Men det har han liksom sagt ingen val till, utan han ska göra det bara nu av någon anledning. Och möjligen kan väl hans, så att säga, familjära samband med George Soros i de delarna spela någon roll i det här, och det ska väl inte uteslutas att det i så fall i sin tur innebär att en viss annan en familj finns i faggorna i de här sammanhangen då. Och det är samma familj som hängde i faggorna på, eller stod lite över i faggorna när det gällde familjen Dall helt enkelt, eller Dalls. Jaha. Den nya versionen av det här, han har hållit på, de svajar ju lite hit och dit där i USA, och framförallt Tony Blinken då, när det gäller det här One China. Och ja, och den nya versionen erkänner då, det är ett avtal alltså, fortfarande att relationen mellan Taiwan och USA är inofficiell, och säger att USA har en långvarig politik för ett Kina som styrs av Taiwan Relations Act, de tre gemensamma kommunikerna mellan USA och Kina och de sex försäkringarna. Men idag backade Tony Blinken från utrikesdepartementets uppdaterade faktablad. Alltså han kliver tillbaka. Tony Blinken säger nu eller igår kanske det var, men nyss i alla fall, sa till reportrar att USA inte stöder Taiwans självständighet från Kina, eller från Kina. Daily Mail rapporterade det här, och det är västerländska medier då. Och det är kanske inte så jävla lätt nu alltså. Det blir ju lite svårt, och när de här figurerna på den nivån är tvungna att stryka flagg, märk väl att det här nu händer samtidigt som Boris Johnson går ut och säger att han säger i uppsåtligt motvilliga ordalag att det går nog ganska bra för Kreml och Ryssland och Vladimir Putin i den här interventionen i Ukraina. Och då kan man ju säga så här, det man kan också tänka sig att Boris Johnson i det här läget faktiskt krattar manegen lite för vad som komma skall, i den meningen att vi måste ge mer vapen, vi måste anstränga oss mer, vi måste betala mer, det måste kosta oss mer helt enkelt. Vi kan inte ge upp, alltså, vi måste bita ihop nu alltså. Vi måste göra uppoffringar för Ukrainas sak, alltså, för att komma åt Ryssland. Men till slut så finns det ju faktiskt ett opinionsbildningsmässigt underlag för att säga det blir för dyrt. Den brittiska befolkningen tycker att det här kostar för mycket. Vi har faktiskt inte med Ukraina att göra, även om vi inte gillar Ryssland. Det är ju så alltså. Vi må ju vara gamla kolonialväldes kärnan liksom. Men det får ju finnas gränser vad engelsmännen ska betala för det helt enkelt i det här. Speciellt, alltså, det går ju inget bra, och vi betalar mer och vi har verkligen ansträngt oss nu. Men vi måste också acceptera att vi måste faktiskt tänka på oss själva. Och det kommer ju vara ganska lätt vid en viss given tidpunkt. Man kan ju säga att den tidpunkten är nog ungefär nu då. Men det måste se ut så här lite också först. Så en bra skock av eftersläntrarna kliver på också i det här. Ja, och det är ju lite speciellt. Utrikesminister Blinken alltså utfärdade en skarp varning på torsdag morgonen att hotet från Kina kommer att testa USAs diplomati som ingenting vi någonsin har sett förut alltså.
Ja, det kan man säga, ja. Men insisterade på att Amerika inte vill ha ännu ett kallt krig och inte stöder Taiwans självständighet, alltså. Ja, han sa också i talet vid George Washington universitetet att Kina samarbetar med Vladimir Putin efter hans invasion av Ukraina slår gör att det ringer varningsklockor. Peking under Xi Jinping har mer repressiv hemma och aggressiv utomlands, är mer repressiva hemma och är mer aggressiva utomlands då, och anklagade kommunistpartiet för att försöka undergräva den globala ordningen. Och frågan är ju lite grann då om inte den amerikanska befolkningen kommer reagera på att det här kinesiska kommunistiska partiet har affärssamröre med den amerikanska residenten. Förr eller senare kommer amerikanerna reagera på det här. Det gör de ju. Och när den verkställande handen har fått fingrarna hopknutna till en tumvante, helt enkelt. Ja. Då är det som det är. Då blir finmotoriken ganska begränsad, alltså. Då blir alla problemen spik när man bara har en hammare. Ja. Och då gäller det den där hammaren inte kan fladdra hit och dit och slå saker. Så. Om man gör den liksom visuella analogin i det här. Kan det vara någon som har tänkt så här? Eller är det bara jag som kan tänka så på hela planeten? Det är ju inte det. Det är inte bara jag. Det är fler. Ja, och för att inte tala om vad de här datorerna kan. Ja, så är det. Ja, ja. Det är ju lite speciellt, alltså. Det här med att anklaga kommunistpartiet för att försöka undergräva den globala ordningen. Ja, vad är det för ordning som har rått då, alltså? Som man försöker undergräva. Det är väl den ordning som har lett oss hit i alla fall. Det kan man väl utgå ifrån. Och där finns väl historiskt sett de här bröderna Dall, och där finns Investor. Det finns telekominfrastrukturell kontroll. Det finns ett militärindustriellt komplex. Det finns ett underrättelsetjänstkollektiv. Vi har hållit några föreläsningar om det här faktiskt. I akt, syfte och mening att komma just hit. Och nu har vi kommit hit. Nu finns det här, så att säga, dokumenterat på nätet. Och jag kan säga så här, det är inte många bokstäver sagda, uttryckta i de här sammanhangen som inte haft en baktanke för att leda faktiskt just precis hit. Konstigt, va? Det var liksom inte gissningar att hitta på. Inte då heller. Konstigt. Så det kan bli när det slumpar sig och man får tid. Då är det tur, alltså. Ja. Men så kan man säga. Jaha. Blinken la upp Biden-administrationens politik gentemot Kina efter att presidenten höjde på ögonbrynen genom att säga att USA skulle engagera sig militärt om det blev invasion av Taiwan. Och där har man ju, så att säga, en viss splittring då mellan utrikesdepartementet och då residenten. Och det kanske inte är så där jättebra i alla lägen. Fast det kan ju vara så in i helvete bra ur andra perspektiv. Och andra lägen. Så kan det vara. Det beror ju lite på syftet, alltså. Vad man uppfattar att syftet är med det här. Och där kan vi väl säga så här att vi började gnälla på defaitisterna förra gången. Och det här kan man ju säga då att de som tar de här lätta lösningarna, alltså det kommer quantum force stralala liksom. Ja, men problemet är att övergången måste ju ske på något sätt i så fall. Och det går ju liksom inte att bara sätta alla banker i konkurs, pang, bom. Och sen inte, då måste man ju ha förberett allting på något vis, alltså med betalningssystem och så här. Då måste några saker måste, så att säga, exponeras för att människor ska förstå att så här kan vi inte göra. Och lite sådär ur ett mer allmänt folkbildningsperspektiv här. Alltså, så se till att den breda massan åtminstone vet i vilken ungefärlig riktning det är lämpligt att rikta tankarna.
Så. Ja, det är ju liksom speciellt får man nog säga. Blinken har mycket misstänkt förflutet, säger Gateway Paranoid. Och det kan man väl, jag vet inte vad man kan säga. Han har ju, han, vadå misstänkt förflutet? Han har ju det förflutna han har naturligtvis. Och vad det, hur det ser ut i sak på ena eller andra sättet, det är ju en lite annan fråga liksom. Det är inte misstänkt liksom på det viset. Det, han har ju det han har som sagt va. Och kanske det är därför han gärna överlämnar Taiwan till Kinas kommunistiska parti. Alltså, Blinkens föräldrar är nära George Soros. Och det är väl ingenting, det kan man säga, så ja, det är väl inget mer med det. Och man kan väl anta då att om de har hållit ihop så länge så kan man väl någonstans anta att någon en eller annan omfattning och djup och såna här grejer delar känslogrunden och värderingar. Det kan man väl nästan misstänka. De lär inte känna sig som några jävla dipoler i alla fall. Alltså. Det lär de inte göra. Alltså. Eller motpoler då. Och ja, Biden-regimen blev ju synad i med det här då. Nu är det ju liksom inte någon, det är väl ingen höjdare när utrikesdepartementet och residenten pratar på två helt olika språk och säger, uttrycker två helt olika viljeriktningar. Det kan man ju säga är lite sådär. Ja, man skulle kunna rent av säga, vi tog ju det så här förra gången med failed state då. Och det är väl inte utan att det här börjar sortera in i det där på något vis igen eller annan mening. Så kan man i alla fall säga, det är helt säkert. Ja, Biden-regimen blir alltså synad i det här och torskade alltså big time då, i den meningen. Och det här är ju en riktig vattendelare nu idag inför den här helgen. I så mått, nu kommer det att bli en massa saker. Och som sagt, som vi sa från början i det här, vad handlar det här om? Ja, hur länge har egentligen den djupa staten varit avlyssnad? Och när det här börjar komma ut på den nivån högst upp, att det splittrar sig, ja, då kan man ju säga så här, då vet man ju med ganska stor säkerhet att det rättsliga underlaget för den vidare utvecklingen, det är färdigställt så. Och det handlar om det här Sassman-fönstret som öppnas mer och mer, i de här dammluckorna som öppnas mer och mer, om ni vill ha det i den metaforen, det spelar ingen roll, det är samma sak jag beskriver. Och där är det ju som så att det som händer till slut är ju att inte, ja, så att säga, i den meningen att det öppnas och öppnas, det är inte det, utan det som händer till slut är att man sliter bort fönstret så, det är bara karmarna kvar och då går det inte att stänga fönstret längre. Hur gärna man än vill, det är vad som händer då. Så får man fundera lite på det här nu. Var befinner vi oss nu i den processen? Lite grann blev lite mer. Som blev ännu mer. Som blev mycket mer. Och så vidare. I superlativ riktning. Till slut så åker alla möjligheter till minskning. Trycket är för stort. Verkligheten kommer råda. Så är det bara. Jaha. Och ja, amerikaner uppskattar det faktum att varje åtgärd som Biden-administrationen eller underrikesporslinsadministrationen gör hjälper Kina och skadar USA. Märklig historia det där. Alltså, känns otroligt fumligt och klantigt gjort helt enkelt. Eller något annat. Frihet är inte en del av Biden-agendan. Nej, det tror det har framgått. Och jag tror att folkbildningsprojektet börjar bli rätt uppenbart för de som följer de här mysen till exempel. I den meningen. Det är nog så. Och det här, det är ingen överdrift alltså att påstå att det här är allvarligt för den tidigare världsordningen. Och det är meningen att det ska vara det. Ingenting annat. För de nu som till äventyrs tror det. Ja. Och samma sak som jag var inne på då. Det här med defaitisterna. Och det fortfarande kommer en massa idéer om det ena och det andra. Alltså. Och det är som så att säga. Det är liksom ett fattighetsbevis. På
sakunderbyggnaden i argumentet och föra fram de här. Alltså, och jag heder åt en del av de här yogamam typerna liksom. Det finns några yogamammare som faktiskt jag tycker anstränger sig rätt ordentligt nu för att sy ihop det här då med sitt eget, så att säga, landa på fötterna. Och det är vackert så, alltså. Det tycker jag absolut. Alltså. Man kan inte rå för att man inte visste så mycket i annat än i den meningen att man faktiskt kunde anstränga sig mer och sådär. Men om man nu gör det, då visar man i alla fall att man är ju beredd, alltså, att kliva framåt. Jag menar, det är ju lite fattigt att stå nu och skrika liksom att nu kommer vi snart uppböjas till entedimensionen och såna här grejer. Det blir lite tunt. Och inte så jävla lite heller vad det lider. Och ja, hålla på med Conny-humor och Göteborgs-humor i ordbrytningarna. Det, och tänka sig att det ska leda i mål. Man måste ju faktiskt tänka lite djupare, och därför tar vi upp det här med kontingens till exempel. Och där måste man tänka på såna här saker som att vad ord eller satser eller bisatser egentligen kan betyda också i det här. Därför att när politik ju handlar ju om att sminka, göra någonting acceptabelt som är oacceptabelt hela tiden. Och då blir det liksom lite tokigt när man bryter i orden på det viset eller kanske saknar ord för att uttrycka en mer korrekt problemställning. Det är ju som så, men det är ju vällovligt att man försöker, alltså. Men var försiktiga i den här meningen så ni inte liksom springer. Väggen är hård även för de som vill väl, helt enkelt. Så kan vi väl sammanfatta det. Och skulle man springa in i det så gör det ju ont. Alltså. Så försök att tänka lite till, helt enkelt, i den meningen. Ja, sådär. Biden, regimen är ju vad den är, och Blinken lämnar också amerikaner och klarar sig själva i Afghanistan då, och ska gå tillbaka till honom här. Och han gav landet till talibanterroristerna. Det var nationell skam. Alltså Biden-regimen är svag då. De lurar inte det internationella samfundet. Nej, det kan man inte påstå, nej. Och de lurar bara mainstream-media, som de inte lurar heller då naturligtvis, utan de är ägardirektivstyrda oavsett vad den här skocken skriver då i ett antal publikationer idag. Mm, så är det. Fantastiskt, måste jag säga. Jaha, Robert Durham, ja, han skrev, ja, det här är ju lite speciellt, alltså, när Robert Durham, det är ju inte John Durham, utan det är Robert Durham, alltså, och vi gav en ledtråd här och sa vehicle. Och alltså fordon, transport, alltså verktyg för någonting, alltså. Vad handlar det där egentligen om? Och det finns en så här, en patent i det här, alltså. Och Durham, vad betyder det för någonting? Så finns en Durham-båt. Den användes då, ja, vid de här... Vi kommer tillbaka till det här med frihetskrig och såna här grejer. Vad konstigt det här med Founding Fathers, den amerikanska konstitutionen. Vi har sagt det några gånger också för länge sedan, så där, det, ja, 10 år sedan och sådär, att vi kanske skulle ha någon sån där form av amerikansk konstitution, fast lite mer uppdaterat i några sammanhang sådär. Ja, hur kommer det sig egentligen att de här skjutningarna alltid är där det är som mest vapenregler? Konstigt, alltså. Man kan säga så här, att det är tämligen entydigt pekar på att det finns massa arrangerat skit i sammanhanget. Mm. I Sverige går det inte att ha några skolskjutningar. Det har varit en gång 1961 då. Men i övrigt har vi inte haft det. Men det kan ju bero på att det inte finns några. Det skulle inte vara dugg trovärdigt att genomföra. Men det kanske säger någonting om en fan det som, så att säga, anstiftar de här grejerna. Konstigt att det alltid är likadant också. Och att polisens agerande är likadant också. Mm. Det här senaste nu då. Och den vi är ju den här Columbine, ja. Mm. Konstigt, vilket mönster. Mm. Ja, jag vet ju inte hur det där är egentligen. Fundera lite, helt enkelt. Mm. Vi får väl se. Det lär ju visa sig, om man säger så. Ja.
Det är ju som det är alltså. Men den här Robert Durham, han har i alla fall en massa patent då i sammanhanget när det gäller då till exempel transmissioner och så här. Mm. Trafikfördelning på nätet och så. Mm. Kan det vara något? Ja, vi får väl se helt enkelt. Vi får väl se. Jaha, EU vill se sänkta ränteavdrag och man kan ju stilla undra i det här alltså. Från början var det ju 100% ränteavdrag. Jaha. Ja, alla pröjsa amorteringarna rakt av liksom. Så var det lugnt. Alla tog mer lån och mer lån och mer lån, så minskar man efterhand på det där. Men det gick ju inte. Ja. Ja, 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 ja. Ja, ja. Se där, ja. Som det kan bli helt enkelt. Och vad händer egentligen om man så att säga hypotetiskt vill, eller om man nu vill sänka bolånemarknaden? Mm. Och det blir ju någon form av förtroendemässig vattendelare om man gör så. Det kommer ju bli liksom befolkningsmässiga opinionsbildningseffekter. Ja, men då kan man ju tänka så här då. Och om man nu verkligen vill göra det, då sänker man ju ränteavdragen. Ta bort dem helt. Nu ligger det ju faktiskt helt otroligt nog, och det tänker inte folk på. Hur i helvete kommer det sig att det ligger ränteavdrag kvar i ekvationen i det här? Alltså, bara rent fördelningsmässigt alltså. Det är ju liksom en abomination, alltså det eller en abnormalitet, eller vad man ska säga. Det är ju helt sinnessjukt liksom. Det kan ni ju inte göra. Vad är det för någonting? Och ingen säger någonting för de har nytta av det själva. Jaha, men de är inte så egennyttiga. Nej. Och nu ska inte jag berätta en massa skrönor om hur det här var för länge sedan. Det upptäckte jag faktiskt nämligen tidigt det här. Och på den tiden kunde man ju för fan hålla på. Och det tror jag ni förstår att jag faktiskt gjorde också. Sådär. Och det var ju den här lekstugan. Och så där kunde de bara inte ha det. Liksom. Det där skulle ju sprida sig som fan. Då, det var ju liksom, man hade ju det som en bankomat mer eller mindre alltså. Det är väl preskriberat nu. Jag vet inte för det spelar någon roll om det är det eller inte för den delen. Men i alla fall, det är ju lite komiskt. Hur i helvete kunde det bli så här? Ja, hur kunde det gå till så? Det handlar om opinion. Mm. Att ingen har höjt liksom en... Att ingen politiker säger att man... men vi tar bort ränteavdragen. Ja, så det går inte att säga så, nej. Nej, okej. Ja, man kan ju säga så här att de politikerna säger det. Så, då kan vi stryka det politiska partiet. Då kanske de blir missnöjda då, så skvallrar de ner de andra. Man kan säga att eftersom ingen politisk deltagare i horhuset tar upp den här frågan, så säger det om någon form av konvergens eller konformitet finns det ju i det här uppenbarligen då. Någon borde ju förstå att det där är helt sjukt. Man kan tycka det i alla fall. Faktiskt. Det kan man tycka. Och man skulle ju kunna tycka då att om man, eller rättare sagt redan tidigt, kommer och säger så här som Åsa Nisse då. Och det här kan man inte ta på en gång. Alltså det har varit svårt ändå, ska jag säga, att väga liksom vad som är vad. Det har jag absolut inte varit mogen att komma med sådana här saker som jag kommer säga nu. Alltså det, men om nu Åsa Nisse upplever ett sånt jävla problem med överskuldsättningen. Mm. Och säger att samhället måste ta sin del av ansvaret i det här. Okej.
Borde han inte ge dem en liten hint kanske om att säga så här: ta bort ränteavdragen så lär de inte låna lika mycket pengar. Punkt slut. Man kan tycka det, ja, precis. Det kan man faktiskt tycka att han kunde ha sagt. Men det gjorde han inte. Var inte det konstigt? Och det här är den typen av... 2006 tänkte jag då... Ja, det var från 2016. Jag åkte till Almedalen varje år och hade mig liksom förstört en massa seminarier i ekonomi. Så där. Och förresten lovade jag ju förra gången aldrig mer prata om ekonomi. Men det får bli lite sånt här ändå då. Men ja... Och så... Ja, och stöka till då sådana här grejer då, för det var ju uppe redan då den här diskussionen med överskuldsättning och sådana grejer, och det var lite dålig ekonomi där 8-9 då med Grekland och så vidare, eller med kraschen då, sen så var det lite Grekland sen, och så då hela tiden då, och när man slänger in sådana här prylar då, så då stelnas det bra mycket, alltså det stelnas bra mycket, och då är det liksom, det är ungefär som med den här fantastisk Sven Erik Österberg, alltså han med, jag har berättat en massa gånger, men skogshuggartypen där liksom, som jag tyckte var bra att förklara det här med pengarna hur mycket som helst och monetärmekaniken, alltså jävla förklara vid flera tillfällen då inför publik och sånt här också, så det var, ja, och sen blev han vice ordförande för Riksbanksstyrelsen, ja, ja. Det är väl lite mer korrumperat än vad jag trodde. Det var väl så. Naja, för det. Men det har jag sagt så många gånger sedan. Men ändå, jag tog det igen. Ja, och det blir liksom en tillbakakaka här nu då, faktiskt. Och som sagt, man sänker, vill nu från EUs sida sänka den svenska bolånemarknaden rakt av. Alltså naiva barnatro, minns när det var 100%. Man kanske ska fundera lite på varför det var 100% från början och så vidare, när EU vill se sänkta ränteavdrag i Sverige. Det här är liksom en mycket, mycket, mycket större grej än vad det ser ut som kanske. Och folk ska i alla fall fundera lite på det här, alltså. Det är, ja, som det är. Priserna kommer ju bli lite annorlunda helt enkelt, och därför går ju Åsa-Nisse ut idag och säger att priserna kan sjunka med 10%, och det är ju återigen som vi har sagt i det här kontingentsammanhanget, alltså, och om man ska analysera det, det kan de ju göra, och de kan sjunka, eller de kan, priserna kan sjunka med 10%, och ja, det var ju ingen taknivå om vi säger som så, alltså. De kan sjunka med 2%, 4%, 10% och ja, egentligen 100% då, så. Mer blir det ju svårt i vart fall. Men det finns i alla fall inget uttryckt tak för hur mycket de kan sjunka. Och det här måste man börja förstå nu. Vad är det han säger för någonting? Det här handlar om alltså politisk retorik i den meningen. Och då måste man ha liksom klart för sig det här, va? Alltså vad som är sant och vad som inte behöver vara sant i den meningen. Mm. Och det är viktigt, alltså, det är inget skämt, alltså, nu jag sitter och så, men det förstår ni kanske. Och nu dras trumskruvarna åt då kring de nätbaserade betaltjänstföretagen i USA då, som erbjuder tjänsten köp nu och betala sen då. Det är en bra grej här nu. Och ett av dem är svenska Klarna. Och i det här läget så blir ju Zenit, det kommer ju alltid med längre bort då i det här. Men då, ja, då är det ju som det är. Och som jag sagt då, efter skuldmätarna så kommer ju kreditvärdigheten att behöva sänkas då efterhand. Och förra gången löste man det med den här subprime-lånen då, som slog ut där 7-8. Och ja, det är ju för att man, så att säga, måste öka eller förlänga kredittiderna. Man måste sänka räntenivåerna. Och man måste sänka kreditkraven för att det här ska fungera. Man måste uppbåda all betalningskraft som är möjlig då, utan att haverera förtroendet för systemet helt och hållet. Vilket var förhållandevis nära i alla fall den gången. Och så där, man försökte nog där, men det gick inte på något vis, alltså. Man ville nog inte då haverera det, men det gick inte, det gick på stopp då. Och det innebär ju det här, den här avlyssningen har pågått en bra stund innan dess, alltså, av den djupa staten. Mm. Så är det också. Mm. Och
man kan väl säga att ett visst, om vi ska uttrycka det som så, ett visst tryck har nog utövats på de mera i kärnan belägna delarna under väldigt lång tid nu alltså. Mm. Men man har inte så att säga meddelat hur mycket man själv vet i så mått, utan det har så att säga skett till dolda även där, tills det blev nödvändigt att vara lite mer öppen med saken, tills att det blev så ända in i helvetet nödvändigt att visa upp, ja, det man ska säga, med Snowden är ju så att säga en markör, det kan man säga, Donald Trumps presidentskap är en markör, och amerikanska justitiedepartementets övertag av Ericsson är en tredje markör, det kan man säga, ja, om man ska se en liten kronologi i det där. Jaha, och Sveriges nya finansmarknadsminister Max Elger, socialdemokrat, har sett en ökning av konsumtionslån i Sverige och menar att det skapar problem även här alltså. Och tumskruvarna dras alltså åt kring de nätbaserade betaltjänstföretagen i USA som erbjuder tjänster, köp nu och betala sen. Ett av dem är alltså svenska Klarna. Och hur var det? Var det någon rapartist inblandat i det där på något vis? Alltså han var väl i ropet förr när det gäller Sverige också. Det handlar väl om det svenska rättssystemet, om jag inte missminner mig och kommer ihåg fel vad Robert O'Brien uttryckte att saken egentligen handlar om i de här sammanhangen. Men det kanske är en ren slump att allihopa går igen på det här viset. Nu ska betaltjänstföretaget Klarna kontrolleras i USA. Problem efter köpfesterna i höstas, Black Friday och Cyber Monday, har alarmerat den amerikanska konsumentmyndigheten Consumer Financial Protection Bureau, CFPB. Fem betaltjänstföretag som tillhandahåller tjänsten Köp nu, betala sen ska undersökas. Ett av företagen är svenska Klarna med den nya finansmarknadsministern Max Elger som ser precis samma problem eller liknande problem i vårt fall i Sverige. Absolut, vi har under senare år sett en ökning av sådana här konsumtionslån och risken är att enskilda människor råkar illa ut, säger finansmarknadsminister Max Elger till SVT. Och jag vet inte vad man ska säga i så mått och, om man är så dum i huvudet är han inte naturligtvis, utan han spelar sin roll som så dum i huvudet. Vill inte intervjuas i alla fall gäller Klarna som inte vill låta sig intervjuas i SVT, men man skriver bland annat i ett mejl att man gärna förklarar fördelarna i affärsmodellen jämfört med traditionella kreditkort för den amerikanska myndigheten och men så här fungerar affärsmodellen enligt CFPB. Affärskedjorna betalar en avgift på 3-6% av köpets värde till betalningstjänstföretagen som Klarna. Ju större beloppet är desto mer tjänar både affär och betaltjänstföretag. Konsumenten får möjlighet att dela upp återbetalningen, men här menar amerikanska myndigheter att något händer. De uppdelade köpen blir större än om de betalas direkt och kunderna riskerar att tappa kontroll över slutsumman vid flera köp. Otillräcklig kontroll av kreditvärdighet är en annan fråga i det här. Amerikanska CFPB menar också att kontrollen av kundernas kreditvärdighet, alltså möjlighet att faktiskt betala tillbaka lånen, kan vara otillräcklig och riskera att bidra till en skuldfälla. Men det är klart att man ska förhålla sig till helheten i konsumentens ekonomi. Och jag tror i brist på sån information kan det lätt bli för lättvindigt, menar finansmarknadsministern. Vad besvärligt helt enkelt alltså. Jaha. Ja. Mm, man får kolla lite där alltså. Mm. Ja, det är lite speciellt. Det kommer samtidigt här nu. Det verkar gå slag i slag alltså. Ja. Och 5 av 10 fackligt aktiva på Klarna uppmanas att avgå alltså. Ja, det är också konstigt. Nu direkt så här. Det händer lite grejer, tycker du inte det? Jag tycker det är trevligt. Jag blir glad när jag tänker på hur det faktiskt är nu. Och att vi faktiskt har kämpat så gott vi har kunnat. Och det är vi, kan vi vara helt trygga med alltså. Det är så naturligtvis. Mm. Och vi har ju i det här förstått då att... Ja, vi har ju varit avlyssnade hur länge som helst har vi förstått. Och vi har ju kanske inte förstått att vi har avlyssnade båda sidor i det här hela tiden också. Så, här. Så vad vi har gjort, sagt och så vidare uttryckt i det här, det finns... garanterat bevarat till undervärlden, eller eftervärlden, inte undervärlden utan. Ja.
Jaha, Rysslands speciella militära operation fortskrider med västpropaganda maler på något felaktigt, om det felaktiga motsatta. Äger du verkligen dina egna tankar? Och då kommer vi tillbaka till det här. Det handlar ju om orden alltså i det här. Det handlar om retoriken, det handlar om sakliga grunder och så vidare. Mm. Kom igen nu alltså. Ni grejer det här. Och ja, det kan jag säga, varför håller jag på och tjatar om det? Därför att jag har sett det nu. Så många gånger alltså. Faktiskt. Ja, det är alltså, jag har haft uppgivet folk i öronen och på dator och telefon så många gånger. Och jag har pushat och pushat och pushat och ja, hjälpt så gott jag har kunnat. Så. Och till slut, då blommar det bara. Då flyger det. Det är bara så. Och därför vet jag att det går. Det går. Punkt jävla slut. Hur som helst då, Ukraina erkänner ett stort nederlag alltså. I nu helt plötsligt. Ja. En topprådgivare hos Zelensky medger förlust då av Liman, ett stort ukrainskt fäste i Donbass. Ryska trupper har tagit över staden Liman i norra Donetsk-regionen, avslöjar regeringen i Kiev på torsdagskvällen, alltså igår kväll. Ukrainska styrkor har enligt uppgift dragit sig tillbaka i väst, sydväst mot Slavjansk. Vi har förlorat staden i Liman, erkände Alexej Arestovich, läste jag först och tänkte, vilket jävla namn liksom. Ja. Arestovich liksom. Ja, okej. Ja, en nyckelrådgivare till Ukraina, Arestovich kanske, men ändå. Ja, en nyckelrådgivare till Ukrainas president Vladimir Zelensky i en livestream på torsdagen alltså. Även om Arestovich citerade obekräftade rapporter, la den ryske militärkorrespondenten Alexander Kots upp en video av ryska trupper i staden kort därefter med rubriken Liman är vår. Och vårt menar man naturligtvis. Ukrainska trupper flydde västerut och sydväst, tillade Kots, men de täckte deras reträtt med artillerield. Och i den meningen har man ju sagt då till de reguljära förbanden att nu gäller följande här alltså. Ja, och de har ju haft ett val då i den meningen. Mm. Och man kan väl säga att i Donetsk och Luhansk ska man kanske inte överskatta den rättsliga grunden som de reguljära förbanden agerar utifrån, som de gör alltså. Och det kommer nog med en till visshet gränsande sannolikhet visa sig att någon har gjort rätt och någon har gjort fel i det här faktiskt. Mm. Så är det. Jaha, och stormningen av Liman var i mindre än en vecka med ryska trupper eller styrkor då in i staden den 23 maj. Det finns, eller fanns, obekräftade uppgifter på telegramkanaler om att så många som 500 ukrainska trupper hade kapitulerat på onsdagen. Påstod 3/4 av Liman har varit under rysk kontroll, men de återstående ukrainska trupperna som sågs sägs befästa industrizonen i det sydvästra kanten eller delen av staden då. En overifierad video som lades upp på TikTok på onsdagen påstod dock visa en grupp ukrainska soldater klamra sig fast vid ett pansarfordon som körde i hög hastighet bort från staden mitt i ett artilleri bombardemang alltså. Ja, det där är ju som artillerist ingenting som man uppskattar så där in i helvetet alltså. Men skitsamma. Nu står det så. Ja, Liman var bland de första städerna i Donetsk-regionen som togs över av milis och var motståndare till regeringen i Kiev efter Majdan-kuppen alltså. Ja, lite speciell alltså. Mm. Den här platsen alltså. Ukrainska antiterroriststyrkor erövrade den i början av juni samma år och använde sina positioner för att belägra Slavjansk, där separatistmilisen höll sig kvar då i ytterligare en månad. Nyheten om det ukrainska nederlaget vid Liman kommer mitt i den pågående framryckningen av ryska styrkor från Popasnaya som hotar att helt skära av tusentals trupper lojala mot Kiev i fickan. Severodonetsk, Lysychansk,
Ja, Ryssland attackerar grannstaden i slutet av februari efter Ukrainas misslyckade efter att Ukraina misslyckades med att genomföra villkoren i Minskavtalen som först undertecknades 2014 och Moskvas slutliga erkännande av Donetsk och Lugansk republikerna. De franskförmedlade protokollen var utformade för att ge utbrytta regionerna särskild status inom den ukrainska staten. Kreml har sedan dess krävt att Ukraina officiellt förklarar sig vara ett neutralt land som aldrig kommer att ansluta sig till USA-ledda NATOs militärblock. Kiev insisterar på att den ryska offensiven var helt oprovocerad och förnekat påstående om att man planerade att återta de två republikerna med våld alltså. Och det verkar väl lite svårt att se att de har uppfyllt de här kraven som har föranstaltats då i den här minska överenskommelsen då, som har då författats av Frankrike och Tyskland. Och de kan ju inte gärna sätta sig däremot då. Det börjar bli knöligt nu alltså. Det börjar bli klara begränsningar i handlingsfriheten. Det måste man förstå faktiskt. Ja, sådär. Det är som det är. Och ja, vi kan väl säga så här att det är mycket som... Sen är det lite svensk då kan vi ta för att pigga upp lite relationsstämningshöjande. Och de som köpte klamydia-test då kan ju trösta sig, eller de som har köpt då klamydia-test kan trösta sig med att apoteken har sålt informationen till Facebook. Och det måste ju finnas en och annan som kanske har tagit klamydia-test av en anledning, som kanske ändå har befunnit sig i en fast relation. Det där kan ju bli lite kul alltså. Mm. Så några saker är kanske bra att man inte låter de här enskilda nyttomaximeringsintressena ha hand om. Kan ju vara lite tokigt det där. Faktiskt. Mm. Det blir lite snett alltså. Ja, ja. Det här med de militära biolabben i Ukraina verkar inte vilja riktigt släppa greppet i heller. USA infiltrerar den postsovjetiska staten med biolaboratorier, säger Ryssland då. Washington missbrukar sin maktposition för att lägga ut vapenforskning på entreprenad, säger Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov. På 90-talet, medan postsovjetiska nationer var svaga och oerfarna i sitt självstyre, så hade USA list och resurser att utnyttja dem, har Rysslands utrikesminister Sergej Lavrov sagt i RT Arabica då. Washington utnyttjar sin makt genom att etablera ett nätverk av biolab som Ryssland tror bedriver militär forskning, förklarar han i en intervju. Och den tror får nog faktiskt anses bygga på vad som närmast kan kallas för vetande i den meningen. Sovjetunionens sammanbrott lämnade i dess kölvatten nationer som var fattiga och desperat behov av till och med de mest grundläggande förnödenheter, vilket lämnar dem öppna för USA att dra fördel av, skisserade Lavrov på i den här tankstrukturen då. Så våra västerländska partners klättrade så att säga kraftigt i rankingen där. Alltså, de erbjöd sina tjänster i alla aspekter och infiltrerade alla områden i de nyligen oberoende staterna. De skickade rådgivare, som man nu så vackert säger alltså. Och nu vi har ju haft en skock sådana där alltså. Mm. Åström är väl sånt tror jag. Kanske till och med. Mm. Det finns några till. Ja, och nu upplever vi, vad heter den där liran som var DI-chef i Ryssland? Han kanske också känner till någonting om det här, jag vet inte. Och nu upplever vi vad som kom som ett resultat av den här tiden, säger då utrikesminister Lavrov. I synnerhet syftar diplomaten på USA, att USA då finansierade laboratorier som i många postsovjetiska stater som är värdar då på deras territorium, alltså USA-laboratorium på utländsk territorium, alltså verksamma under paraplyet Pentagon's Defense Threat Reduction Agency. De bedriver biologisk forskning alltså, och det är ju Pentagon, så man får väl nästan misstänka att det har någonting med som är relaterat till försvaret då i någon omfattning eller en annan omfattning i alla fall. Washington säger att nätverket är godartat och tjänar till att upptäcka och identifiera framväxande patogener som kan utgöra ett hot mot mänskligheten. Men vissa nationer, inklusive Ryssland, tror att de är hemliga forskningsanläggningar för biovapen. Alltså. Bevis på labbens sanna natur avslöjas av den ryska militären under offensiven i Ukraina, sa Lavrov, och tillade att Moskva inte kommer att tillåta problemet att glida mellan stolarna.
Experimenten de menar för i labben har vi länge misstänkt att de var, är annat än fredliga och ofarliga, säger han så här. Proven av patogener som lagrades på ukrainska laboratorier, ja, visar tydligt då i dokumentationen tydligt på att experimentens militära karaktär, och dokumenten gjorde klart att det finns dussintals av dessa laboratorier i Ukraina, tillade han. Moskva vill uppdatera konventionen om biologiska vapen, när nu är det ett internationellt fördrag från 72 då, som erbjuder all förbjuder all forskning och lagring och användning av sådana här vapen, och som både Ryssland och USA undertecknar. Avtalet har en stor brist i att det saknar en verifieringsmekanism liknande vid internationella atomenergiorganet IAEA, ja, eller organisationen för förbud mot kemiska vapen, så använder man då för att säkerställa då inom sina områden för icke-spridning. Det här är ju liksom någon, ja, det blir ju lite olyckligt. Det har så att säga trillat mellan stolarna i alla fall då, det här med biovapen. USA har lovat eller försäkrat att man ska upprätthålla en sån mekanism i över två decennier sedan 2001, när kriget mot terrorismen inleds då, betonar Lavrov. Nu har det blivit klart för oss varför de tog den här positionen när de skapade militära biologiska laboratorier i hela världen under dessa år, sa han. Alltså, jaha, ja, det kan man tänka sig. Med uppsåt har de hållit på och lurat, alltså vilka fräcka jävlar. Alltså. Ja. Ja, och som sagt, när börjar då egentligen den här underliggande kontraktiva FISA-verksamheterna, alltså de här avlyssningsdomstolarna? När börjar man att lyssna av den djupa staten i USA? Och visst tog de här tre punkterna i alla fall. Så var det ju. Det var lite finanskris kanske, ja, det var lite Snowden, det var lite Trump. Och det var lite, det var ju fyra där i fred. Och så var det där med DOJ då. Ericsson. De har ju hållit på en bra stund i alla fall, det är helt säkert alltså. Residenten jobbar på i alla fall, och ja, han hävdar ju då att man de här olika protesterna då med BLM och så sommaren 20 där, ja, de enade liksom folk över generationsgränserna. Jag kommer upp till det där konstiga med den här George Floyd igen alltså. Jag kan inte värja oss riktigt från tanken, tänk om det är en setup alltså. Det också ingår liksom i stingoperationen. Kan det vara så? Det har ju inte gått så bra på till senare tid med BLM, det här med hanteringen av pengarna där. De köpt, men blivit ett och annat dyrt hus alltså. Sådär och så vidare. Jag vet inte. Eller jag kanske det då. Man ska inte säga saker rakt ut och öppet. Så där i de här sammanhangen när det gäller så att skapa optiken när själva epifanesögonblicken kommer. När den egna gjorda insikten uppenbarar sig. Oj, fan. Visst, ja. Ja. Stackars. Ja. Som sagt, ja. Delar av städer blev brända eller förstörda på olika sätt alltså. Och han tycker det var väldigt förenande alltså. Men som sagt, han gör precis vad han ska. Och ingenting annat. Han är en riktigt bra skådis. Det får man fan ge honom. Han skulle ha en Oscar efter det här. Så när drift sattes egentligen Starlings funktion. Och för vilket ändamål egentligen? I det här. Men kan övertyga dem att inte alla släpptes in där hur som helst. Och vi kan vara övertygade om att den här Durham som inte hette John och hette Robert mera istället. Robban liksom. Ja. Den där patenten där som vi lade. De kan ha med det här att göra. Skulle kunna ha faktiskt. Oj, jaha.
Sådär ja. Mm. Det var nog inte avsett för allmänheten allting. Hela tiden. Någonsin där. Nej. Hur gör egentligen Vladimir Putin och Donald Trump och Xi Jinping och Recep Tayyip Erdogan när de kommunicerar? Han tog väl hand om sina telefoner ganska tidigt, va? Erdogan. Av någon anledning. Det var ju det där med Turkcell och vad med Vodafoner här. Och Telia, ja, betala gladeligen 10 miljarder för att slippa vara kvar mer eller mindre. Tog förlusten rakt av bara och drog. Bråttom. Ja. Tänk. Kan det ha med det här att göra? Jag försöker. Jag vet inte. Kanske. Ja, så kan det vara. Så kan det vara. Jaha. Durham-rättegången då, Sassman då, och ja, oavsett Sassmans dom då som kommer då alldeles snart här, och det blir ju så att säga, då är det här skiten stadfäst då, och det visar att FBI:s Alfa-bankundersökning bottnar i lögner och sekretess alltså. Och både FBI-tjänstemän och politiska operatörer bidrog till atmosfären av misstro och bedrägeri kring utredningen av, ja, sedan avvisade anklagelser om en Trump-jourlinje till Kreml. Och det är ju alltså i den meningen. I en annan mening så måste det finnas någon form av kommunikation, men den handlar ju liksom inte om riktigt samma sak då, om man säger som så. Och ja, i slutändan är det ju trots allt så här att om då den djupa staten skulle få för sig då liksom att, då avslöjar vi det här, ja, men då är det ju faktiskt som det är, och då återstår ju bara en enda sak. Och sen blir det militärdomstol för allihopa istället. Och det är de inte så intresserade av alltså. Men man har ju så att säga, krattar man ner sig för att den möjligheten ska de ha jävligt klart för sig att den existerar och står till buds alltså. I så mått då. Men som vi har sagt då, med någon form av byfånig dåres envishet, alltså vi föredrar ju den här andra vägen. Än en massa bullriga maskiner och folk i kamouflageuniform som ska hantera hela verksamheten i samhället. Så. Mm. Jaha. Och som sagt, Durham den jonte då, anklagade förra året då den före detta Clinton-advokaten Sassman då för att hamna eller lämna falska uppgifter då till FBI. Och han påstås berätta för dåvarande FBIs general jurist eller chefsjurist James Baker att han jobbar numera på Twitter, ska vi kanske tillägga också, att han inte företräder någon klient när han vidarebefordrade sedan och avslöjade anklagelser om en hemlig kommunikationskanal mellan den här banken då, och den här banken gick väl i konkurs också, va? Någonstans också i Nederländerna har det så. Ja, det kanske sitter ihop, vem vet. Det skulle ju kunna göra det alltså. Och ja, det här är ju så att säga en rätt så... Faktureringsuppgifter visar att alltså, man fakturerade Clinton. Det är ju så här inte så mycket jätte... Och sen så säger han liksom att de inte har någon... Det finns inget sånt förhållande. Och vad gällde det? Det var väl... Man skulle till och med ha betalt för fickminnena, tror jag. USB-minnena där. Mm. Ja, alltså, kom igen liksom. Ja. Jag vet inte, det där jag har, tror jag vi har tagit så många gånger, så det kör vi inte, tar en massa tid. Och, men någon sak som vi tog från början och kanske ska ta upp lite här, det är väl läge för det, för vi nämnde det igår också, innan det här dök upp i medierna, så sa vi så här att det när man pratar om luftrumsskyddet och såna här grejer i det här, så finns det då S-400-system och förmodligen, eller 500-system också, och en hel del uppgraderade 300-system då i det här, och det gäller då situationen i Ukraina och kontrollen över luftrummet där, luftrumsförsvaret. Och mycket riktigt kommer då, ja, Kreml och då deras kanaler ut med att luftförsvars- och missilförsvarssystemet S-500 börjar tas i bruk
nu alltså. Idag börjar redan system som kombinerar funktionerna luftförsvar och missilförsvar att börja användas. Det här är S-500-systemet, alltså noterar den ryska regeringens vice ordförande. Lanseringen av luftförsvarssystemet S-500, och då kommer det här faktiskt som vi pratade om tidigare också, för det heter faktiskt någonting så lustigt som Prometheus, och det är han alltså som ger elden till människorna i det här, och det får man väl se för upplysningens skull alltså, och utvecklingen, och det kan man väl säga är en, så att säga, analogi som är väl så målande i sin beskrivning. Jaha, och det här Prometheus-systemet då i massproduktion, det har de naturligtvis, det här militära grejer då, det fungerar på det viset att man talar inte om innan. Det är därför man då, som från Donald Trump säger, att han ska återinföra överraskningsmomentet i militära doktriner, det vill säga militär verksamhet ska inte gå genom mediala kanaler. För det fungerar, det är inte så alltså. Då vet man att det här är en jävla marionettteater och ingenting annat. Punkt, slut. Och ja, det är lanseringen av luftförsvarssystemet S-500 Prometheus i massproduktion betyder inte att föregående generations luftförsvarssystem S-400 på något sätt kommer att förlora sin betydelse. Prometheus är ett antimissilsystem och S-400 är fortfarande för luftförsvar alltså. S-500 är också designat för att bekämpa de amerikanska F-22 och F-35 50 generationens jaktplan såväl som B-2 stealth-flygplanen. Dessutom kommer Prometheus att kunna träffa de här supportkärrorna också. Och ja, Jan Novikov, generaldirektör för Almaz Antey flygförsvarsorganisation, sa att massproduktionen av det senaste S-500-systemet har börjat i Ryssland, och som sagt, överraskningsmomentet är vad det är alltså i sådana här sammanhang. Med hjälp av luftförsvarssystem byggs ett djupgående luftförsvarssystem för luftförsvar och missilförsvar av Ryssland på basis av luftförsvarsmissil- och kanonsystem Panzer S-350, S-400, S-500 och S-550 i rymden. S-500 Prometheus, ROC-Triumfator M, är ett avlyssningssystem med lång räckvidd och hög höjd med en hög missilförsvarsförmåga som kan avlyssna ballistiska missiler. Systemet träffar inte bara ballistiska utan även aerodynamiska mål och kryssningsmissiler inom en radie av cirka 600 km, alltså 60 mil. Laserkomplexet Peresvet började levereras i serie till trupperna. Komplexet är kapabelt att inaktivera spaningssatelliter i banor upp till 1,5 tusen kilometer ska så. Så. Låt mig dela med dig Peresvet-komplexet som presidenten talade om 2018 levererades i serie till trupperna nu alltså. Det kan förblinda alla satellitspaningssystem för en potentiell fiende i omloppsbanor upp till den höjden alltså då, 1,5 tusen kilometer i timmen. Kilometer i timmar, alltså med kilometer i alla fall. Vilket gör dem ur funktion. Användning av laserstrålar är då det man håller på med i det här. Och ja, enligt honom kommer trupperna under de nya och kommande decennierna att få nya modeller av vapen baserade på nya fysiska principer, laser och elektromagnetiska bredbandsvapen. Ja, och det är vapen som baserar på nya fysiska principer alltså. Och det är ju lite speciellt alltså. Termen är villkorad i de här sammanhangen då, eftersom kända fysiska principer i de flesta fall används i prover av ONPP och deras användning i vapen är ny beroende på funktionsprincipen särskiljs följande typer av ONFP, laser, radiofrekvensstråle, kinetiska vapen och andra. För första gången tillkännagav Rysslands president Vladimir Putin existensen av ett mobilt laserkomplex och visade bilder med det här då. Och det var 1 mars 18 under hans tal till federala församlingen. Då föredrog statschefen att inte gå in på detaljer och namngav inte uppgifterna för denna heller. Och det är ju en speciell grej det här nu alltså. Det är nu det här kommer. När det redan går dåligt i Ukraina. Och det uttrycks av Boris Johnson. Ja. Och Erdogan håller på som han gör. Svenska journalister håller på som de gör.
situationen i USA ser ut som den gör med Sassman och Joe Biden som är på kontrakurs med sin utrikesminister som inte vill mucka gräl med Kina som är strategisk partner med Ryssland. Och hur gärna man än vill tro att inte Vladimir Putin och Xi Jinping kommunicerar med varandra. Ja. Och som sagt, den här boxningsmatchen alltså. Ja. Den talade med hög stämma. Till sin egentliga innebörd. Ja, precis. Och ja, den amerikanska säkerhetstjänsten som stod för närskyddet där, de slet ju inte ihjäl sig för den sakens skull, skulle man väl kunna säga. Jaha, och ja, vad ska vi säga, Tyskland fokuserar mer på Kina nu helt plötsligt, och vad ska man säga, det är väl Tyskland håller på att vakna upp ur en sömn som varade i 4 månader mitt i kriget i Ryssland och Ukraina. Nyligen tappade tyska förbundskanslerns parti SPT sin styrka och Rysslands dominans kom upp inför världen när Mariupol föll till Putins armé. Det var ganska uppenbart att Tyskland kommer att göra kurskorrigering. Som nämnts tidigare är ett fördrag med Ryssland nödvändigt om Tyskland måste föda sin befolkning för att hålla igång företagen, och gissa vad? Det händer. Även om det inofficiellt tappar Berlin på lappar Berlin på med Ryssland ännu en gång. Och i Kina finns ett företag som heter Ericsson som har fler investeringar än någon annan. Än något annat enskilt företag. Ja, vad ska vi säga? Det är ju som det är liksom. Den doktrin som NATO verkar efter. Hålla Tyskland nere. För att kunna hålla Ryssland ute. Ja. Det är inte så svårt att räkna ut att det måste nog leda till att NATO havererar. Eller havereras. Det måste nog bli så, va? Den där doktrinen är inte värd så mycket egentligen. Utom för de som drar nytta av den. Och vilka är det? Ja, det är de igen. De där som vi pratade om först alltså. De är ju rätt så inblandade i det där faktiskt. Tillkomsten av den där jävla företeelsen. Ja, de ja. Mm. Eller missar de allt det där på nu? De var inte med på den delen av kalaset. Aha. Men det kan ju vara så. Men det behöver inte vara så, jag lovar. Det behöver inte vara så. Riktigt alltså. Ja, faktiskt. Det där är ju lite trist, kort sagt. Får man nog säga. Ja. Finlands och Sveriges neutrala status gör det möjligt att säkerställa att deras säkerhet bättre än att gå med i NATO, sa den kinesiska ambassadören i Frankrike. Eftersom denna allians utgör ett hot mot Ryssland, förklarar ambassadören. Ja, men det var ju det där, pratade med varandra om där Xi Jinping och Vladimir Putin. Kanske de gör det ändå. Jag vet inte, fan alltså. Är det inte svårt det där? Ja, svårt det där. Med det här synsättet då, kommer Kina inte bli ett demokratiskt land alltså? Ja, man kan inte vara smart och demokratisk på samma gång alltså. Ja, jag vet inte. Ja. Men det kan man kanske. Det kanske är det man kan. Det kanske inte kan vara demokratiskt. Om man inte tänker till. Nej. Man låter egennyttan styra de primära känslorna. Primtalen i naturen. Mm. Ja. Jaha. Och man har gjort tappra försök i USA naturligtvis och så att säga, införa då olika lagstiftningar för då apokalyptiska scenarion. Alltså som, mm. Det skets på något vis där av någon anledning. Mm. Kan de ha blivit spelade och de där också? Kan de vara så jävla grundlurade? Jag vet inte. Det kan ju vara så faktiskt. Jag vet ju inte.
Jaha, och det här vårdappen Krys koncept, Kry Connect, som lanserades som en lösning för vårdpersonal att på ett säkert sätt träffa sina patienter, har läckt läkares och patienters kontaktuppgifter till Facebook, rapporterar Ekot. Alltså, det är, som sagt, det är många inom de här svängarna, inklusive läkare, sjuksyrer och utbildningspersonal inom sjukvården, som kommer få klara problem. Det är nog inte tanken att man inom ramen för utbildningsväsendet när det gäller sjukvården ska lägga så mycket politiska aspekter på tillvaron som man har gjort de senaste åren. Det tror jag inte är lämpligt. Och jag tror att det finns noterat på håll, alltså. Flera olika håll tror jag det finns noterat på. Jag tror att det kan komma att slå tillbaka faktiskt. Och det gäller nog inte minst i Deripaska-territoriet, eller Calcutta skulle jag vilja påstå, i den meningen alltså. Och vi har haft en del, ja, ska vi säga, ja, informationsflöden därifrån helt enkelt, som pekar på att det verkar ha varit undligt det här alltså. Och, men jag tror helt säkert att ryska säkerhetstjänsten har avlyssnat allting som är, finns i de sammanhangen. Och jag tror att Deripaska, han har nog faktiskt varit en del av den här stingoperationen. Det är nog, kan ju låta konstigt, men jag tror nog, precis som vi sagt tidigare, alltså den här teatern från början med den här pennan och Putin och sådär, alltså. Det där var märkligt alltså. Tänk att han inte visste det där, att han inte, ja, oj, det var konstigt. Det var ju så. Mm. Ja. Och hockey-VM pågår, och som vi sa då, så blir det lite som det blev då med de här, ja, vi sa ju det med förbundskaptenen, vad det är som krävs för att folk ska reagera. Och ja, det kom ju ganska snabbt då att den här Johan Garpenlöv har inte gjort någon vidare insats helt enkelt. Och det var liksom ingen stor felsägning där det går nu. Ja, att de skulle missa och göra politik av det här hockey-VM-et, det kan ni ju bara glömma. Så, när man gjorde det av Mello, 100%. Och sen får man ju nästan ana då om det har kanske bäring på någonting. Och så nu är det ju faktiskt så att det här med de här lönnlöven är lite speciella faktiskt. Och ja, det kan man ju tycka är lite konstigt. Och fem ögon är fler än fyra. Så det här med kannarna, det är jävligt märkligt. Mm. Där kommer ju den där konstiga grejen ifrån med lönnarna. Det verkar komma från Kina dessutom. Verkar inte det lite märkligt? Jag vet inte, jag tycker det. Faktiskt. Sådär alltså. Ja, kanske... Ja. Kolonialväldes avslutningsmässigt skulle man kunna uttrycka saken också då. I det här. Och det är väl inte sådär jättemärkligt. Kanske. Och den här konstiga lönnen då, ACER, det är en dator. Ja, är ett släkte i familjen kinesträdsväxter. Verkar kolonialväldiskt. Ja. Jättekonstigt faktiskt. Mm. Det är väl han Linné som har gjort mycket av det där arbetet med att klassificera de här grejerna. Mm. Kinesträdsväxter. Men Kanada har aldrig varit någon koloni i den meningen, nej. Nej, det har det inte varit det. Det vet vi faktiskt att det är så. Ja. Mm. Och det kan ju vara gammalt som fan det där. Alltså, det ska tydligen vara bra att ha i skölden också. Lönträ alltså. Ja. Mm. Dessa svenskar närmar sig stadiet latinskt talande skogstroll alltså. Kanske de alla är i familj med den där gamla farbrorn som var expert på blommor och bin. Ja, han hette något sånt. Ja. Kom inte han från Småland? Vad fan hette han egentligen? Linnea kanske han hette. Nej, kanske han hette Carl från Linnea. Ja, man vet ju inte med det där alltså. Jag hade tusen gång som faktiskt han hade lagt trädgården på den där gubben. Och han gjorde en massa målningar också som fanns inne i huset och sådär. Så det var lite sådär konstigt. Det tyckte de här konservatorerna var jätteviktigt. Ja, ja.
Det var då det. Och tänk om kineserna tar bort tillväxtkravet nu då. Det verkar vara en springande grej alltså. I det här. Kinas statliga fond. Så tar de över teknikbolagen. Okej. Okay. Mm. För någonstans måste det ju bli så ändå att man byter det här systemet. Men jag tror inte riktigt det går till, kommer gå till på det viset som väldigt många tror det kommer gå till på. Man kan nog säga så här då att den måste fotas om valutan. Och här kommer vi in på grejer som, vad är egentligen realvärden? Vi kommer inte in på det, men vi kommer in på det strax. Alltså, man måste liksom komma, kliva lite med sig själv nu här. För annars kommer det gå i stå. Kliver man inte så står man still alltså. Det går i stå alltså. Mm. Man slutar gå och börjar stå. Mm. Där kan man göra lite sådana här, det är nästan göteborgskt sådana där som folk tycker om. Men inte riktigt ändå alltså. Jaha, det gick lite sådär för ett utsädeståg i alla fall. Som var på resa i Kanada vill jag minnas att det var. Och det var också. Och ja, man får väl säga det är otur helt enkelt då. Det sitter inte ihop med något annat det här, men så är det ju. Det vet ju alla då. Och i sagornas värld så är det ju som det är med saker och ting. Och det här med radioaktiviteten är konstigt och de här. För det handlar ju om energin då. Alltså, hur farlig är den där egentligen? Och ja, den kanske är lika farlig som Katlas eld alltså. Mm, och hon styrs av det här hornet då. Då. Eller stridsluren var någon som påpekade. Okej okay, då. Ja, sorry. Ja. Det var en stund sedan jag läste det. Måste jag erkänna. Jag läste aldrig den för barnen. Jag gjorde inte. Jag läste Sagan om ringen och såna här grejer. Blåser på månen. Så det var liksom den kontextuella innebörden. I och för sig med Bröderna Lejonhjärta så finns det ju en kontextuell mening och sådär. Men det skulle bli för långdragna förklaringar. Kanske det var några vuxensager då. Men den svenska vuxna befolkningen taggade aldrig riktigt på de här grejerna. Och man trodde ju på radioaktiviteten blint alltså. Och man riktigt såg hur Katlas eld som bara nuddade Jonathan Lejonhjärta. Och han blev helt död och förlamad liksom sådär. Mm. Och den här osynliga grejen med den där. Mm. Ja, problemet med själva storyn då, det är ju faktiskt att Katla var en drake som inte fanns då rimligtvis och sprutade elden. Va? Det var ju som liksom, själva förutsättningen var lite tokig. Det skulle man kunna dra som analogi till någonting annat i det här sammanhanget. Att kära Astrid satt och träffade Ivar Thor Grey där på somrarna då. Han som den där ja, soldaten under 13 fanor och Bojerud där. Mm. Det är en lite annan sak som man kanske ska ta med i den här kalkylen lite grann sådär alltså. Mm. Bojerud tyckte för övrigt själv att det var rätt mycket märkliga saker med det här också. Om man såg det lite som mer storpolitiskt kanske det var. Och medan man påtalade det för hans vidkommande så tyckte han att det kanske att det var ja, lite sådär alltså, helt enkelt. Va? Ja. Och han visste det naturligtvis att det var väl bara dels skärskan. Han visste att brigadchefen tyckte så också då. Så det kan ju vara det. Eller också kanske han förstod att det var så. Man vet ju inte riktigt. Kan inte vara riktigt säker där. Så nu är han ju salig hädagången tyvärr. Alltså. Trevlig figur där. Och Rådmanslandet utan hamnar och broar. Det är som en hora utan fitta enligt hans ja, förmenande då på ett stort bataljonstal en gång. När han var bataljonschef. Och då var det en del anhöriga som hickade ja, ljudligt. Om man säger så. Ja, ja. Det där med viktade myntfötter som sagt, det kan nog leda till frågan om realvärdeförädling. Och egentligen, vad utgör det här primära värdet som måste viktas mot? Vad är det mest primära värdet som människan har att förhålla sig till? I den meningen. Det måste nog vara mänskligt liv trots allt. För utan mänskligt liv så blir det otroligt svårt att definiera mänskliga värden. Alltså, så det reala i någon mening så här, det måste vara sånt som
i en eller annan omfattning gynnar reala mänskliga värden. Där måste det någonstans ligga en huvudfåra. Det måste nog vara själva rågången någonstans i det här. Och det här, vi kan väl säga så här, advokatyr och revisorer och sånt där, det kanske inte nödvändigtvis är, det är nog mer en konsekvens av det samhälle som råder då. Och det här samhället kan ju sägas ha kommit dit har kommit, och det har naturligtvis, ja, inte till någon liten del ett beroende på just den här typen av yrkeskårer som kanske inte har någon jättestor real värdeproduktiv eller realvärdeförädlingskapacitet eller hur man vill uttrycka det. Så alltså. Det är ju konstigt alltså att den amerikanska konstitutionen har fått stå där själv. Ja. Märkligt det här med frihetskriget och supporten där han Gustav. Ja, och det som hände med Gustav och vad som hände efter Gustav, vad som hände då, ja, 1809 och ja, och vad som hände vid Wienkongressen. Och det verkar liksom bli ett allt mer tydligt mönster ju mer vi håller på med det här. Kan det vara meningen? Kan det vara viktigt att sitta och tjata om det här dag ut och dag in? Ja, det kan faktiskt det, och det är faktiskt det. Ja, ursäkta. Saudiarabien och Argentina uttrycker intresse för att gå med i BRICS-formatet enligt den ryska utrikesministern då. Det är Sergej Lavrov vi pratar om. Och det kan man väl säga är tjusigt värre. Faktiskt. Och Twitterägarna stämmer Elon Musk för han har manipulerat marknaden, och det är ju en bra grej att göra för dem då, för deras vidkommande får man nog säga så här att det har ju kommit en hel del grejer i dagens ljus alltså, eller i ljuset av verkligheten nu. Och frågan är väl egentligen om Twitter går någon ljus framtid till mötet eller någon mötes, eller någon går någon framtid till mötes alls, kanske snarare frågan behöver formuleras om numera. Ja. Det blir nog till att sälja då liksom, ja, i delar då så att säga till den som har något förvärvsbolag eller så, kanske, jag vet inte hur det där ska gå till riktigt. Och som sagt, den här Rickard Högberg verkar vara en särgängig figur. Och ja, jag orkar inte lyssna på honom särskilt länge heller. Alltså, men det verkar ju som att han har fått själva foliehatsrollen i sista roll, eller sista akten här nu. Det får man nog säga. Mm. Ja, för det är ju känd alltså, publikation. Liksom. Så det är bara det liksom att, ja, meriterande eller? Ja, det är redaktören. Ja. Mm. Alibaba i Davos, ja. Ja, som sagt, vi minns Börjes styrelsenärvaro och tycker att Josef Tsai är en udda figur i sammanhanget med den här Sullivan Cromwell. Det är ju samma jävla Sullivan Cromwell som då, alltså. Att han kommer från Sullivan Cromwell till Investor. Och Börje blir direktör i Alibaba. Alltså det är ju inte så att man behöver vara Kalle Blomqvist för att få ihop de här strukturerna. Det är det ju inte längre än det. Får man fan inte säga. Nej, nej, jag vet inte. Men det hänger inte ihop. Det hänger inte ihop. Nej. Ja. Som sagt, och ja, de har avlyssnat precis allting hur länge som helst. Så man kan säga att den här 2000 åsnor då, eller mulor, faktiskt gör gällande då att de har ju avlyssnat något så ändra in i helvete alltså. Ja, varenda telefon och tänk om de har gjort det hela tiden. Tänk om de har gjort det hela tiden så länge som de har avlyssnat den djupa staten. Ja, då finns vi med på rätt mycket. Ja. Då finns det en och annan serverhall i Sverige som innehåller rätt mycket information som inte folk förväntar sig ska innehålla. Som till exempel har gjort möjligt genom FRA-lagen, kan det vara så. Ja. Vilka var det där då som bara tryckte in? Hon, Annie
Ja. Mm-hmm. Annie Lööf, ja, Fredrik Federley. Ja. Konstigt. Undrar om det finns hållhaka på de två. Mm. Ja. Så kan det ju vara naturligtvis. Ja, ni märker själva alltså. Och Tyskland ansluter sig inofficiellt till Rysslands sida. Ja, vad ska de göra, de stackars flickorna? Vad ska en stackars flicka göra helt enkelt? Det är ju inte mycket att be för i det här läget. Som vi har sagt, det kommer att bli lite tyskt, det kommer att bli lite ryskt. Så. Och vem vet, kanske det blir lite polskt också. Men då får nog den polska riksdagen ha blivit lite mer, så att säga, konsistent i sin uppbyggnad och sammanhållning när det gäller problemformuleringen. Det kan vi väl uttrycka. Men det är inte på något vis så att vi tror att den processen inte är i vardande eller är pågående. För det vet vi nästan helt säkert att den är i en ganska stor omfattning. Möjligen kommer det behöva vridas någon, ja, ska vi säga, grad hit eller dit ytterligare. Men det kommer att gå till dit det ska. Så är det också. Jaha, och ja, Elon Musk säger att han tänker rösta på republikanerna. Det är väl inte så mycket att säga om det. Kanske kan ju vara bra att tänka på att han säger det öppet av någon anledning. Och jaha, sportjournalisten Whitlock anklagar Obama för att vara en av BLMs gravsättare. Eller ja, som politiserar på Floyds död. Och det kan vi väl säga först som sist här att det kom ju en bok om den här herr Floyd då, och George Floyd. Och det kan man väl säga så här att den boken påbörjades vid en anmärkningsvärd tidpunkt i förhållande till hans död alltså. Så kan man väl säga. Och det gör väl kanske möjligen att man i någon mån upplever det som att ja, det här kan ju faktiskt någon ha tänkt ut liksom på det viset. Det här kan ju vara att förexponera en massa saker. Och en del människor kanske inte klarar av att genomskåda det. Ungefär som att det alltid dyker upp en massa provokatörer i olika sammanhang när man gör de här demos och såna grejer. Och vi har aldrig någonsin tyckt att de där demoserna är en bra grej. Alltså jag kommer ihåg att jag pratade på Sergels torg 2010, det är fan rätt länge sedan nu alltså. Och det här är ju någon... Och det var ju liksom, man tittar ut i publiken där, det var ju närmast helt otroligt liksom att... Det var inte många, det var ju rätt många människor, men det var jävla inte många där som, ja, man så att säga hade en klar och utpräglad känsla av redan då för att de så att säga inte hade samma intressen som jag själv hade. Jag upplevde för att det var en hel del annat där då alltså. Ja, och ja, så får man väl tycka och tro vad man vill i den meningen, så kan man ju säga också. Läkare utan gränser är förstås anklagade för att utnyttja barn, och var någonstans söker sig människor som tänker utnyttja barn? De söker sig nog förmodligen till sammanhang där det existerar barn. De söker sig mer sällan till sammanhang där det inte existerar barn. Det ligger liksom i sakens egen natur på något vis. Det borde fler kunna förstå, eller borde nästan alla kunna förstå till och med, skulle jag säga, faktiskt. Och ja, det där är ju lite tragiskt kan man tycka, och ja, men det är ju nu så. Den här Kevin Spacey är tydligen åtalad då för sexuella övergrepp, och det här är lite, och ska ha utsatt då 4 män alltså, och det får man ju säga, det kräver ju ändå någonting om man ska hålla på i den branschen då, och på det sättet. Och det får man väl ändå säga, det är nog ingen trevlig typ det här egentligen. Men ändå så skyddad. Det verkar precis som att Hollywood är ett riktigt jävla rött näste. Mm. Ett riktigt jävla träsk. Vad hette han nu, Dacke Karlsson? Inte Foxvärlden utan kanske hans... Eller kanske hänger det ihop det där? På något vis, jag vet fan alltså. Ja, vi får se vad Dacke Karlsson är eller inte är också. Inte den tidigare upplagan då, naturligtvis. Jaha.
Och ny lag efter avlyssningsskandal i Spanien. Och det kan bli en underrättelsetjänstreformation eller reformering kan bli en globalt populär sysselsättning. Det kan man tänka sig faktiskt. Det kan man tänka sig. Det vore nog inte fel här. Det kan nog vara så. Och mycket av det här när man ska göra det, till exempel det med valutor och såna här grejer. Och, som sagt, en del metall, en del annat. Och vad är det högsta värdet? Alltså, så får man börja där och så får värderingarna utgå ifrån det. Alltså det här nu som penninghandel och sånt här. Alltså. Vi får nog se att det liksom det börjar bli intellektuellt tämligen, ja, det lämnar oss kalla helt enkelt, det lämnar oss kalla sådär. Det är inte Jesus som främste man på plan i den delen, nej. Jaha, och Israel säger nej till USAs förfrågan att skicka antirobotsystem till Ukraina. Avslöjar Axios med hänvisning till två källor från USA och Israel. Ja, det är ju bra. Sådär alltså, det är konstigt. De tillverkas i Tyskland lustigt nog. Men med israelisk teknologi, med israelisk licens alltså. Enligt de existerande kontrakten måste Israel godkänna alla förflyttningar till extern part. Det där verkar konstigt. Sverige har väl aldrig hållit på med sånt där. Inte med den där granatgeväret i alla fall. Eller hade de det? Ja, jag vet inte. Sådär alltså. Det kan ju vara så. Talar de om det där på något vis då? Ja. Eller är det här något sätt att kan man bygga sådana här fabriker lite här och var då? Kanske om man vill slippa undan en massa insyn i den verksamhet man bedriver. Skulle det kunna vara en möjlighet? Ja. Eller skulle det kunna vara det? I alla fall jag säger inte att det är så på många ställen, men jag vet inte. Och ja, för att kontra lite på det där kan man ju säga så här med immaterialrätten och varumärkesskydd och såna här grejer. Det får vi ju också se som så här tämligen intellektuella dödövningar alltså, i det här. Det är ju ingenting som utvecklar direkt om vi säger som så då. Men det är någonting som är skapat för att gynna enskilda nyttomaximeringsintressen där. Och vi har ju noterat då att det är lite halvkärvt klimat i Ryssland för olika företag och Renault har plockat ner skylt om att tack och lov bara plockat ner R-et och var väl på väg, är väl möjligtvis på väg att plocka ner det här E-et också då. Så av någon anledning. Och vi kommer osäkert att tänka på att det ryska bilmärket Renault, alltså med R-U-N-A-U-L-T, alltså skulle bli en veritabel succé. Och speciellt när man sålde Renault-bilarna till ett mer överkomligt pris. Alltså. Och det skulle ju faktiskt en annan plånboksorienterad svensk till exempel tycker jag. Det vore rätt så trevligt ändå. Alltså, det är nog inte så dumma de där ryssarna i alla fall. Jag spar ju en slant här liksom och så. Och vad fjävligt det där med hockey nu senast. Men hockey liksom. Det får ju vara det liksom. Det kanske är lite löjligt ändå. Jag vet ju inte. Sådär alltså. Men som sagt, Renault får vi inte bli förvånade alltså. Precis som Idea då kanske blir ett Ikea. Eller så här, men Ikea blir ett Idea då. Och han verkar inte så där jättenöjd och Zelensky med det här och lämna ifrån sig territorium. Och det där är som sagt en fråga som den är både i stå och beroende va? Kan vi säga. Och vi har inte hört det sista i den delen om vi säger som så. Men det kommer tillbaka. Och ja, men ska man hålla på linjen då som de har kört hittills i svenska medier så är det väl nu dags för Zelensky att kräva Ryssland på lite territorium då, ja, nu när Ukraina har vunnit kriget då. Så, ja, nu är det dags att pröjsa för det, för rysk vidkommande ju. Det måste ju vara det då, de har ju vinnaren som sätter villkoren nu och nu har ju då Ukraina vunnit det här kriget enligt svenska medier då. Eller i alla fall enligt svenska medier häromdagen. Så nu kan man väl ställa krav då på Ryssland. Nu är det dags att komma med skadeståndsanspråken på det här. Det måste ju liksom, de måste ju resas nu. Eller? Det gör man inte heller. Det är så mycket man inte gör nu för tiden.
Ingves, han pratar aldrig om slopa ränteavdragen. Och Ukraina, de säger ingenting om att vi vill ha skadestånd av Ryssland. Och ja, Biden klagar inte på att Blinken säger tvärtom i förhållande till Taiwan. Det är så väldigt mycket konstigt nu för din, tycker jag. Vad kan det bero på? Kanske det är ett folkbildningsprojekt som sker inom ramen för jordens inom tidernas största stingoperation. Jag vet inte, men man skulle, det skulle kunna vara så. Jag är inte säker faktiskt. Faktiskt. Och med det, kära vänner, så vill jag påstå att vi har väl klarat av den här veckan. Och som sagt, det är som vanligt, det finns hur mycket som helst att ta i. Och ni är fantastiska som hänger med tillsammans med oss i det här. Och ni ska ha det allra största för dem. Gåvor på Swish och Patreon som ni ger. Det är mycket välbehövligt och det är rätt många människor som jobbar rätt mycket med det här nu faktiskt, skulle jag vilja påstå. Och ja, ni förstår själva, det är som det är. Och ni ska ha det allra största tacket naturligtvis för att ni fördjupar er i de här frågorna och i de här ämnena. Det gör ni så jävla bra. Det ser man på era kommentarer att det här håller på att ta sig. Den här katten har vuxit till en svensk tiger som inte håller käften för första gången i historien. Det är fantastiskt. Och den får man inte ner i någon jävla påse eller låda igen. Punkt. Jävla. Slut. Och med det, kära vänner, så vill jag bara säga att det är tack för telegramtjänsten också naturligtvis. Men jag vill önska er en väldigt, väldigt trevlig helg så här i tider när Jesus lyfte till himlen och så vidare och så vidare. Och så där. Ja, och så återkommer vi senast måndag. Trevlig helg på er alla med andra ord. Och hej.